Hallå tjänstevejsan, välkommen till en video. Idag är det så att vi ska göra en liten Weekend League recap. Jag hade gjort det innan så jag känner att vi ska prova på något nytt, det är många som vill se det. Och jag tänker inte att jag ska snacka mer i början, vi hoppar direkt in med gameplay så kan vi snacka lite. Men ser att det här är laget vi använder oss under helgens Weekend League. Vi har skaffat Witzel och massa sådana där. Vi har ju streamat nu lite under helgen, lite under några veckors tid här. Och sett på notisklockan så att ni får se när jag går live och allt sånt här, men det där är laget vi kommer använda. Vi ska även se att vi har sålt Werner, Goretzka, Martial, lite spelare i klubben för att ha råd att köpa Neuer som vi ska dra in i målet. Men ni ser nu när vi köper Neuer. Och jo, många vet att jag ska göra Weekend Recap. Jag spelade nu i helgen. Nu kommer jag få rewards under Serie A-tots. Så jag känner att vi gör lite Weekend Recap helt enkelt. Så jag tror det kommer bli riktigt nice. Sen får vi se hur bra jag är på det här med prata och sånt där. Jag är inte jättebra på sånt där. Men i alla fall, nu kör vi en riktigt nice Weekend League recap. Och där såg ni laget. Vi hoppar in i första matchen mot ett helt okej ligalag. Ni ser att vårt record redan är på 0-2, att vi har förlorat två matcher. Och just det, det här materialet är ungefär 12 minuter långt. Kommer visa typ highlightsen av min helg helt enkelt. Som vanligt i de andra Weekend League recaps, om ni har sett på det. Men de två första matcherna förlorade jag, för jag spelade inget på fredag. Eller jag spelade som sagt de två matcherna på kvällen. Jätteonödigt att jag spelade dem, för jag var jättetrött. Men vi förlorade två matcher. Jag köpte en ny målvakt och det gick sjukt bra. Ni ser, vi leder med 4-0 här. Ni ser, det är lite snygga mål och allt sånt där. Kruse lägger in det. Han var ett sjukt duktig spelare, måste jag säga. Även Thuram också, som jag bytte in där lite senare. Just den här finten är sjuk med viska. Eller den är... Den är så tajmad så perfekt typ. Men det skulle säga att det gick ändå helt okej den här helgen. Jag ska inte spoila min rank. Men jag är en riktigt dålig FIFA-spelare. Jag är ingen bra FIFA-spelare. Jag spelade Weekend League en gång innan. Då kom jag silver 2. Jag spelade alla matcher silver 2, 10 vinster, snubblade på den sista matchen. Herro, han fastnade där under och det är kaos alltså. Han åker igenom spelarna och sånt där. Så, vi tog faktiskt en vinst i den matchen med 8 eller 9-0. Vi vinner en till match och resultatet går upp på 2-2. För den här matchen spelar jag på lördag morgonen. Ja, så nu går upp på 2-2 i alla fall, vilket är bättre. Vi har vunnit två matcher i rad. Vi ska gå igenom på något sätt, hans fälls och få en straff. Men jag är lite taggad nu på rewards den här veckan. För det är ju Serie A-tals, vi kan kolla här medan straffen laddas. Ni ser Littmannen, ska han lägga in den? Ska han göra ett fint skott? Så vi talar med Littmannen igen. För mycket av det här kommer jag inte ihåg, så jag kollar ju på det här nu. Och typ reagerar lite på det och snackar om det. Littmannen sätter ut 1-0 efter 10 minuter. Men som sagt, den första matchen jag spelade som var med, det var den första matchen jag spelade in. Och den var ganska easy. Sen vann vi en annan match, jag tror jag vann med 1 eller 2-0. Så den var inte så kul att ta med. Men när jag spelar in detta är det onsdag, det har kommit massa nya tots och sånt där. Vi ska se här på Serie A-tots vilken vi kan få. I alla fall, i vårt pick kan vi få Ronaldo, Alberto, Gomez, Ilicic, Immobile, Martinez, Chesney, De Vrij, Handanovic och Smalling och några andra lirare. Så vi får se vad det blir, vi får se. Det kanske blir något nice, vi får hålla koll på det där. Och så kommer nog en rewards-video på torsdag tror jag. Men ni såg, vi gjorde 2-0 där också. Och just det var så här, jag har lite typ, när jag spelar VL... Jag ser inte så bra på spel, jag har vissa dåliga moments. Jag brukar spela dåligt under lördagen typ. Och nu hade jag ganska dåliga. Eller när jag vill spela VL vill jag spela så här 10 matcher fredag, 10 lördag, 10 söndag. Men ni ser, Neuer är en superräddning där. Och Neuer var nog typ nästan bäst den här weekenden för mig. Han var helt otrolig i målet. Och släppte inte in alls många mål skulle jag inte säga, vilket jag är nöjd över. Men jag hade några dåliga matcher i mitten där som vi kommer komma till sen. Men de här första matcherna på lördag spelar jag riktigt bra faktiskt i. Sen att vi får in den på något jättekonstigt sätt, vi utökar det till 3-0 där också. Vi får se om det blir en vinst i den här matchen eller inte ifall han vänder. Men skriv i kommentarerna ifall vi ser fler Weekend League recaps. Ifall nu kommentarerna inte är inaktiverade. Nu ska se, jag har mål nu. Ja just det här målet, det var lite BS. Men han gör mål i 66:a minuten. Och jag mötte väldigt många Mariano den här helgen. Mariano, Ben Yedder och allt sånt där. Och jag är inte så van vid att spela Weekend League och allt sånt där. Men jag tycker det var kul ändå. Det var ändå okej att spela VL, det funkade liksom. Just det, nu, vi vann den här matchen. Resultatet går upp på 3-2, det ska ändras när som helst tror jag. Domaren? Hallå? Ja, där gick vi upp på 3-2. Så nu har vi 3 vinster, 2 förluster. Och jag satsade på silver 1 i alla fall. Och wow, helt random kommer Tejes upp här. Ni ser, ja, Tejes. Det är väldigt krångligt sådana här videos, jag är inte van vid detta. Men vi packar Tejes och Pissi. Precis innan min livestream som jag gjorde jag nyckelmatcher. Ni ser, jag var riktigt punk, 4K i klubben. In med 450k där ungefär, så gjorde vi lite upgrades till laget. Men sen, nu har vi gått på 5-2. Vi har vunnit 2 till matcher. Och vi möter upp det här laget. Jag spelade riktigt bra under lördag morgonen. Här gick jag på 5 raka vinster, vilket är bra fall var mig.
Men ja, helt enkelt. Agüero, eller vad han heter, gör 1-0 i början av den där krusen. Han går på djupet, ska vi se om han kan lägga in en dragback. Just det, Kruse var riktigt bra måste jag säga. Han var en av de bästa spelarna i Weekend League. Han och Viska gjorde riktigt bra. De typ sämsta var väl, alltså jag upprörde lite spelare nu när jag fick 500k från de där. Det där målet är helt sjukt. Fick ju 500k från Tejs och så uppgraderade jag mitt back och lite sånt där. Men sen körde jag, bytte typ lag också med Weekend League. Det här var en ganska krånglig VL. Men jag tycker det var kul att spela ändå. Vi fick ändå det resultatet jag ville. Med 5 matcher kvar, så jag är nöjd. Vi får se sen vilken rank vi kom. Det där är också helt sjukt, det där skottet liksom. Men det jag skulle säga var att jag inte lagt upp så mycket videos nu på det senaste. Just för att mina kommentarer har blivit inaktiverade. Det är inte kul att göra videos när jag inte kan. Jag kan inte växa min kanal helt enkelt. Mina videos som inte rekommenderar, de får inga visningar. Ni kan inte kommentera. Mariano lägger in den, ni ser ju på det här alltså. Det är inte kul. Eller var det ens Mariano? Nej, vad säger jag? Shevchenko var det. Därför har jag streamat mer istället, vilket har varit nice alltså. Jag tycker det är kul att streama. Och kommer faktiskt fortsätta med det nu under sommaren och så. Vi får se hur det blir med det där. João Victor, så här, João Victor var väl okej. Alltså han var inte, han var en av de sämre. Jag köpte han för 30k, för jag byggde som sagt upp mitt lag. Vi ska lägga in 4-2 där också. Vinaldo går på djupet, jag vet inte på hur han får in den. Lite bias för det där målet kanske. Eller så här, vi hade ju ändå matchen. Och sen kände jag att vi ska bara hålla detta. Vi maskar lite i slutet nästan. Och fick hem det. Vi maskar inte. Vi bara håller i bollen. Det är ett maska. Men i de lägena när ni är 87. Vi leder med 1-0. Då vill man bara hålla i bollen så man tar en vinst. Och vi vinner. Med 4-3. Vårt resultat kommer gå upp på 6-2. Det ändras precis där. Och vi går upp på 6-2 helt enkelt. Det är väldigt bra för att vara med. Ni ser att vi går upp till silver 3 också. Tror jag det var. Ja, silver 3 var det. Vilket är så här. Silver 2 är min bästa rank. Jag har typ aldrig spelat Weekend League. Så jag var nöjd än så länge. Och nu såg ni. Resultatet ändrade till 7-10. Vad hände? Jag vet inte. Jag spelade in jättemånga matcher. Men filerna försvann typ. Det gick skit. Och grejen är att när jag spelade. Jag var lite tidspress. För jag spelade den här på söndagen tror jag nästan. För på lördagen var jag typ inte heller hemma. Vad gjorde jag ens på lördagen? Ingen aning. Så på söndagen spelade typ alla Weekend League matcher. Vilket var lite stressigt. Men vi vann. Vad låg vi på? Vi låg på 6. Så jag tog en vinst. 9 förluster. Vilket är sjukt dåligt, eller 8 förluster. Mattan är inte på topp. Det är lite svårt man ska tänka och hålla på när samtidigt man reagerar och så. Men jag inte, det är som sagt min första Weekend League recap. Så jag försöker bli bättre på det. Att snacka oavbrutet 10-12 minuter, det är inte min starkaste sida. Men vi får en straff. Vi har även ändrat laget, rött kort på Hummels. Lewandowski lägger in det. För jag valde att köra Lewandowski turam. Helt Bundesliga lagen 4-1, 2-1 4-1, 2-1, 2 andra versionen. Istället några matcher. För det här har gått så sjukt dåligt med andra laget. Han lägger in ett jättesnyggt finesskott. Kan inte säga något annat om det. Men, jo, så här var det. Jag förlorade. Grejen är att när jag spelar Weekend League och jag har tidspress. Då bara köttar jag matcher. Jag tar inga pauser ibland, vilket är dåligt. Och då förlorade jag här. Men jag var tvungen att fortsätta spela. Vi får in ett jätteturligt mål där. Så vi tuffade på. Vi fick dåligt record. Gick upp på 7-10. Men vi hade ändå 13 matcher kvar. Jag behövde vinna, hur många var det? 4 matcher för att få silver 1. Jag säger att det var silver 1 jag ville nå. 4 matcher, 4 vinster på 13 matcher skulle vi nu kunna klara, tänkte jag. Men vi får se, jag kanske inte klarar det. Vi får se lite senare i videon till slutet här. Men ja, jag ska inte säga någonting nu alltså. Witzel, så här lägger typ alla mina frisparkar. Witzel passar Viska. Viska lägger in den. För jag bytte in Viska och Kruse som supersubs. Och ja, alltså ingen jättesvår match där heller. Vi lägger in 6-1 i slutet. Med McKay Stevenson var min supersub den här helgen. Han var geten av, han var min get den här helgen av supersubsen liksom, goaten. Och där ser ni även laget som vi spelar med. Karlback hade vi köpt in på min stream. Och Lewandowski gick lite snabbt där. Men det var laget så där. Och nu gick vi på 9-14. Det blir lite hoppigt i den här videon. Men jag ska försöka bli bättre på Weekend League recaps och så. Som sagt, det är min första och inte så van video och sånt där. Men 9-14, jag behövde 2 vinster. För jag behövde 11 vinster för silveret. Vad jag satsar på, för det är mitt personliga bästa då liksom. Då behöver vi alltså 2 vinster på hur många matcher? På några matcher kvar helt enkelt. Det är svårt att tänka och hålla på sådär. Kruse lägger in 1-0, jag ändrar mitt lag typ varannan match här. För jag ville hitta det bästa. Men enda fokuset var här, spela, försökt få 2 vinster snabbt så jag slipper spela de här matcherna. För det blev så här lite jobbigt i huvudet när man spelade typ alla matcher på söndagen. Men nästa weekendliga jag spelar kanske blir, jag tror inte jag kommer spela nu till helgen.
Jag tror inte jag kommer det, men när Ultimate Odds kommer, alltså nu kommer ju franska ligan, sen kommer Ultimate Odds, eller om det är en veckas uppehåll, då kommer jag nog spela. Det kommer vara nog den svettigaste vi gör någonsin när det är Ultimate Odds, men jag tror det kommer gå bra ändå. Vi vinner med 5-1 i den matchen, går upp på 10-14, och nu var det ju så här, jag behöver en vinst till. Och det där laget, jag känner så här, det här var på söndagskvällen, eller på eftermiddagen, 5-6 kanske. Jag vill bara vinna det här så jag får det överstökat, jag slipper spela mer, jag kan bara ta det lugnt. Eller det var lite som man tänkte då, att man slipper spela, att man nästan var tvingad. För Silver var ju tvungen att komma för att det ska bli någon typ rewards video. För annars var det max 88 i pixeln. Ja, det kanske blir lite krångligt där, men jag tror ni fattar. Jättekonstigt, vi missade det skottet, men vi hade lite motgångar under VL. Men jag tog inte med någon förlust, för jag vet inte varför, ska man göra det? Som sagt, jag är inte så bra med det här med Weekend League Recaps, men kommentera om det finns, om kommentarerna är på, annars skicka DM vad ni tycker om videon, vad ska jag förbättra och sånt där. Littman lägger in 2-1. Och nu försökte jag bara spela så bra jag kunde för att få det här överstökat. Jag ville bara så gärna vinna så att jag slipper spela, så jag kommer till Silver 1. Men jag ska inte säga något, vi kanske förlorar, vi får se. Men jag tror ni fattar att vi nästan, okej, jag kan nästan spoila, vi kommer komma till Silver 1 den här Weekend League. Jag kommer stanna på Silver 1 sen också. För jag kommer vinna den här matchen, jag är rätt så säker på det, om det är en till. Där är jag inte alls säker, men jag kommer komma på Silver 1. Sen stannar jag på Silver 1 med 4-5 matcher kvar, vilket jag hade kunnat vinna. Jag hade kunnat komma guld 3. Men det är så att Mariano lägger in mål där också. Som sagt, vi mötte typ alla Mariano, och han var sjukt bra faktiskt. Där lägger, vem var det? Var det Kruse? Nej, jag vet inte, jag såg inte det här. Så vi är fega, jag ställer om till 5-backslinje för spela defensivt när vi leder. Bara, jag orkar inte spela min match, jag ville vinna. Och det är fegt att ställa om till 5-backslinjen i 60 minuter. Men som sagt, jag ville spela defensivt och vinna den här matchen. Kruse går upp där. Och det gick ju bra. Alltså, vi släppte inte in fler mål, tror jag inte. Kruse lägger in den. Och nu tror jag att vi ska komma en rage quit. Om jag inte är helt säker. Eller jag tror det kommer en rage quit. Men jag valde att stanna på silver 1. Just för att jag orkar inte spela till guld 3. Vilket var klantigt, för jag hade nog kanske klarat det. Men jag behövde 4 av 5 matcher. Eller 4 av 5 vinster. Vilket jag nog inte hade klart, vi får se. Men nästa jag ska sätta på guld 3. Och där ser ni, vi går upp på silver 1 med, vi har spelat 25 matcher, vi har 5 matcher kvar. Behövde 4 vinster för att komma till guld 3. Så vi kanske hade klart det, jag vet inte. Om vi har spelat som början kanske vi hade det. Men, nu tror jag gameplay ska vara slut. Där tog det slut. Och det här var allt för dagens video. En sån här liten Weekend League recap, jag vet inte om ni tyckte om det eller så. Men, jag vill hålla testa något nytt. När ni får se lite matcher från min Weekend League och så, får se mycket, ni kanske inte hängde med någonting för att jag babblar för mycket. Jag ska kolla lite på YouTube och andra Weekend League recaps. Så kommer vi nog tillbaka med en annan recap inom kort. Ha det jättebra, så hörs vi på fredag eller en annan gång. Kanske med en stream, hejdå.